Hej alla glada knattelaboranter! Här är nu igen en ny video från oss på Knattelabbet. Och denna gång ska vi kolla hur man gör en naturruta. Och naturrutan är en uppgift i Knattelabbets sommarprogram, men det är också en metod som forskare använder för att kolla vad det finns för olika arter på ett område. När du tittar omkring i en skog så känns det kanske som att det här nu bara är en skog. Men tittar man noga så kan man säga att det finns massa olika arter, både träd och blommor, men kanske även några småkryp som du inte har sett förut. För att göra den här uppgiften så kommer du behöva en plats där du kan vara. En skog, kanske någon finns på din bakgård, någonstans en liten skog. Du kommer behöva ett rep eller pinnar för att mäta ut rutan. Och så kommer du att behöva ett artprotokoll som du kan printa ut från Knattelabbets hemsida. Du får börja med att mäta ut din ruta. Här har jag nu mätt en på cirka 10 x 10 meter. Den stora rutan kan du bra bara sätta runt olika träd. Du behöver inte några andra pinnar och det behöver inte vara så exakt, men ungefär. Och sen är det bara att spänna upp repet så att du ser var din ruta går. När du har gjort klart din naturruta så då är det dags att ta fram protokollet. Här kan du sen då fylla i vilka olika trädarter, vilka små buskar och vilka växter och svampar och kryp du hittar i din naturruta. Omkring oss här kan vi se till exempel en tall. Vi har även enar, vi har lite rönn har vi och ljung hittar jag här. Och visste du att tall, björk och gran är de vanligaste trädslagen i Finland? Men det finns många fler. Visste ni att man på ett ungt träd kan bestämma åldern genom att räkna grenvarv? På den här tallen till exempel så kan du se här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så den här lilla tallen, den är 12 år gammal. Det du kanske redan visste är ju det att på stubbar så där kan man räkna årsringarna för att se hur gammalt ett träd är. Man kan också göra en lite mindre ruta. Här har jag gjort en på ungefär 1 x 1 meter för att kolla vad det finns för små växter och små kryp. Och denna lilla naturruta, det är också en del av Knattelabbets sommarprogram och en av uppgifterna där, vilka du hittar på vår hemsida. Och denna ruta, den kommer jag att följa upp nu under hela sommaren. Och ni kommer att hitta videon från vad som har utvecklats här på vår Instagram-sida. Hoppas vi ses där. Hej då!